Golotto inför premiären presenteras av Tele2 och Statoil. Kan jag hjälpa till med något kanske? Ja, jag är från Bingolotto. Jag skulle hämta lotter. Är du Lasse? Tror du ner? Ja. Okej. Okay. Ja, lotter har vi gott om. Hur mycket ska du ha? Ja, hur mycket kan vi ta? Vi tar palla kanske? Ja, bra. Men då säger vi det. Skriver du på här bara? Ja. Yeah. Tack. Ska du skriva på här också? Ja, visst. Jättebussigt. Tack så mycket. Kanon. Vad heter lotterna? Lotterna har du där borta. Tack för det. Tack så mycket. Tackar. Hej och hjärtligt välkomna. Tack så mycket. Jag sa till dem att applådera lite längre faktiskt, det gjorde jag innan. Välkomna ska ni vara. Detta kan vara kvällen när vi blir av med den här. Volvo C70 Cabet. Vad är det? Kan du hjälpa till? Men vadå? Med lotterna. Jag kommer, Janne. Alltså Janne, jag tycker otroligt mycket om dig och du är jättegod kamrat, men kan du inte försöka så vi kommer iväg lite snabbare nu? Snabbare lite är du snäll. Men kör! Kör då! Vill du ha musik? Jag vill ha dig hos mig. Ja, det är de som är med oss. Vikingarna. Ja. Det är det du är för mig. Du är nummer ett. Och jag älskar bara dig. Runt omkring lyser allt, det är sant. But I read you a love song. If you say that you love me, say that I am the one and only. Stop the drama, yeah. Yeah, the end.
grymt bra artister vi har haft, du. Ja, otroligt. Men jag kan känna en sån här grej med utseende. Det kan reta mig ibland att jag fick mitt jobb på grund av hur jag ser ut, liksom. Det känns som att det var självklart att ta mig därför. Har du känt sig något? Nej, jag tycker väl ser bra ut kanske, men jag tycker kanske direkt. Ja, men det gör du, Janne. Du ser bra ut också. Du är med, Lasse. Skulle du vilja ha mitt jobb? Nej. Varför inte då? Då var vi framme, du. Tror du hjälper till med kartongerna? Ja, ja, ja. Men varför skulle du inte vilja ha jobbet, då? Men nej, har jag ju sagt. Det är såklart att du kan vara program. Alltså, titta. Janne, titta här. Du har alltså fördelar som inte är av denna väg. Du är väl. Du behöver inte alltid ha anledningen till allting. Förlåt, du minns det. Nej. Här kommer vi med lotterna. Ja, bra. Men akta nu så du inte ramlar. Men det är tungt. Här ska du få. Så, om du aktar dig så jag får komma fram med min där. Det är faktiskt lite tungt. Så. Varsågod. Så. Ja, nu kan jag... Janne. Ja, tack. Så. Men allvarligt, varför vill du inte bli det? Ja, men, varför vill du inte bli det? Inte. Men det är självklart att vara programledare. Såklart du ska vara det. Tänk, vad händer om jag blir sjuk någon gång? Nej. Har du tänkt på att du är samma frisyr som Kalanka? Ja. Det är den melodin. Men vet du vad du har? Ja. Vet du vad du har? Och det är den låten. Höj, höj snälla lite. Och jag kommer i bilen. Vi tar oss en till. Vad tyckte du, Janne, egentligen om förra året? Ja, förra året, men... Men Bingolott och så, allt ny program, nya spel och allt detta, det hände ju rätt mycket alltså förra året. Ja. Heidi, jag vet, vi åkte hem till Heidi och kollade. Hur, vad tror du, rent första programmet, vad tror du folk, alltså tror du det kommer vara mycket? Tror du mycket nyfikenhet och tror du vi får med de gamla som spelar förut och tror du det kommer nya med? Ja, jag tror att det kommer många... nyfikna, som är nyfikna på dig och hur du ska klara av det. Men du, det var dels så skönt nu när man pratade med henne för ett år sedan, nu åkte jag dit för ett par år sedan igen. Bara för att kolla vad hon tyckte och vad hon hade känt. Nästan för exakt ett år sedan så satt du och jag här hemma hos dig och alltså, förra gången så visste inte jag någonting, jag visste inte vad jag går in på, jag visste ingenting. Men hur tycker du som då har tittat på alla dessa programmen, hur tycker du det har gått? Jag tycker du har lyckats över förväntan. Tycker du det? Ja, det tycker jag. Så när vi satt här sist och pratade, då var du lite orolig att det här kommer inte riktigt att funka? Nej, eftersom du trodde att det fanns 78 nummer. Du var rädd att förväxla 48 med 78 och du visste inte att det fanns bara 75 nummer. Nej, så det var ju lite sådär, undrar hur det ska gå. Vad har varit det bästa då? Hela programmet har fått ett lyft tycker jag. Det känns som programmet är kortare. Det går fortare på något sätt allting och är väldigt mycket mer underhållande faktiskt.
Minns du så här på rak arm någon sån här otrolig blunder ifrån mitt håll? Nej, det har ju varit några, det har varit några stycken. Det kan man ju inte sticka under stolen. Vi ska ta lådan istället. Nu är det snurrigt här i huvudet, men det ordnar sig. Man ska aldrig prata om en kvinnas ålder, vet du. Nej, och inte mäns heller. Nej. Mäns ålder. Nej, det ska man inte prata om. Nej. Det tände till i granen, så att säga. Stämmer. Vad? Det föll inte god sand, som man säger. Det är inte min man, utan din man. Vad gör du på, så att säga, vad gör du av din tid? Vad gör du? Vad tycker du om att göra? Är inte bigel ett bakelse? Nej. Nej, det är inte. Det är något annat. Brämhult, det är Småland? Nej, Borås. Ja, men det ligger i Småland. Nej. Om man tar Kiruna, toppen, och så lägger man den i Göteborg, så hamnar man i Rom längst ner i södra Sverige då. Den förstod jag inte själv nästan, men... Oj då. Det är en ny karriär inom just brottningen. Hej Mikael, välkommen. Jag var fan med på tid när jag kom fram. Jag är fortfarande. Välkommen till TeleTV. Tycker du om David Bowie? Vem är det? Vad händer nu? Varför startar det inte, undrar jag, Åke? Den här funkar. Oj, där åkte 1000 spänn. Nej. Hello, man. Hej, hej. Ja! Asta! Alltså, som man märker att när man står 2 timmar i direktsändning varje lördag, så kan man ibland när man kommer hem så kan man bli ganska trött på sig själv. Fast jag tror att jag upplever det innan tittarna upplever det, förhoppningsvis. Det tror jag också. Du har inte blivit trött på mig. Nej, jag har inte blivit trött på dig. Kan jag skriva på för ett år till då? Det skulle vara kul att ha dit. Riktigt duktiga klassiska musiker. Ja, för så brett tycker jag det ska vara visa, pop, alla, dansband, alla grejer. Ja, men jag tycker nästan det är det nu väldigt stor utsträckning i alla fall. Du vet han, den lille Janne, min studioman. Den stackaren, han är du taskig mot ibland. Du har ingen syn om han. Jo. Kom hit så får krama om dig lite, du har varit jätteduktig idag. Så. Kom in nu, vad duktig pojke. Så tar du på dig den till tredje avdelningen, för vi ser hur du ser ut i den. Gå. Nej, jag kunde inte göra det. Nej, okej, bra. Kan du gå in och tvätta det där resten av programmet? Då hade du fel i dina papper, va? Flytta dig. Så, kom fram med handen. Fram med handen. Så, och så går du tillbaka och ställer dig där du ska stå. Så ska du hända. Tycker du det var roligt med husband? Ja, det är också bra. Ja, det är bra. Med livemusik så att säga under bingot och sådär. Det har det inte varit förut, nej. Jag har fått 200 lappar, tror jag, på... På alla dessa 40 programmen? Ja. Nej. Jo. Nej, men du, då får vi ju rätta till det. Här har du en tredje. Jo, jag bara blir grymt gammal nu. Jag är uppe i 37. Det är du, lika gammal som min dotter då. Ja. Vad heter hon? Skratta är ganska viktigt. Ja, det är viktigt. Mm. Men det gör du ju bra. Mm. Så nästa sommar så kommer jag tillbaka hit till dig. Och så, om vi ska fortsätta då. Ja. Och så frågar jag om lite nya råd. Ja, du är välkommen. Mm. Är du intresserad av hästar, Kurt? Ja, på smörgås. Du vet den här stora, man kör ner den här stora, runda... Vad heter den? Kula. Kulan, ja. Ja, vad den heter. Den heter Lod. Låg du och sov? Ja. Nej, det... Ingen eller tumma då. Självklart. Men du... Det är skitroligt. Du har vunnit en blårutig säng. Nej, jag vill ha en sån femma. Du Lasse, jag har fått ett tittarbrev. Det var kul. Hej Lasse,
tack för ett bra program. Hur blir det egentligen med superchansen i år? Förra året var det 3 hjul att välja på. Kan du inte istället vara 3 vinnare att välja på? Bertil 4. Det är en jättebra idé. Du, superchansen. Tänk dig så här nu. Istället för 3 stycken hjul som en kan spela på, så har du ett annat hjul som 3 spelar på. Okay. Så du tar in, alltså du tar in, titta här, vänta. Du tar in 3 stycken. Stor, alltså det ska vara bauta stort hjul, va? Och så tar du in 1, 2, 3 gubbar eller tjejer som spelar detta. Så får du... Ja, det här är ju lysande. Alltså, så under hela programmets gång så slår du ut dem. En efter en åker ut. Så en enda har chans att spela på det här jättehjulet. Det är stort alltså. Det är alltså vansinnigt. Bra musik, det. Ja, bara skit det, va? Vadå, de som kommer? Nej, de kommer... Alltså, det kommer komma jättebra grejer. Hur många bra som helst. Hela säsongen kommer ju... It's my life, it's now or never. Hi, I'm John Bon Jovi. Watch us on Bingo Lotto. Baby, won't you tell? Fyra gånger om dagen så är du kär i mig ännu glasrullar. Och en liten stund på jorden, men just i detta nu. Men vinnare då? Men det är någonting som alla har pratat om hela tiden. Hur man, liksom, att de vill ha mer småvinster och så här. Och nu har vi fixat till så att 30% fler vinner i bingospelet. Så att det blir fler småvinster och det tror jag många kommer att gilla. Alltså. Fy fan vad ni är underbara. Ja! Du är miljonär! Nej! Gott!
komma in. Det står ju någon repa här. Där borta är det. Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara. Jag är inte nöjd med händerna så. Alltså. Fast det blir inte för maskulint då. Tja, vi sänder från Stockholm i år. Färgerna kommer att liksom gå i blått och rött, den här röda färgen. Ja, men jag tror att vi visar det på premiärprogrammet sen. Ja, förlåt mig. Det där ser inte riktigt. Nej, men Lasse. Om du aktar dig lite bara så jag får rätt. Inte så mycket. Du kan stanna där du är. Jag är hemskt ledsen, men det... Så. Så. Ja, det kan. Så. Vänta nu lite grann. Ta ner liften här lite. Nu är den längst nere. Kan jag köra upp den igen? Ska den vara i bild? Nej, det är guldfärgen där, Janne. Så du ser den. Det är alltså riktig guldfärg. Oj. Om du tittar där så är det... Oj, förlåt. Jag ska ta bort den. Så. Vänta. Nu kanske det gör ont när jag drar bort den. Aj! Ja. Men den är bra, ser du. Vad gör du? Vad jag gör? De ska vara raka. Jag gör det mesta grejerna här. Ge mig hammaren. Kolla så att de håller under hela vägen. Så att det... Nej, nej. Du, nu, programledare, komponent. Ja. 14. 14, vadå? Så, va? Ja. Bingo! Vi var 30. 3-0. Oj, där ser du. Ja. Det är sånt här som jag testar. Tänk om... Ja, den funkar. Kollar du alla lotter så här och alla duttpennor? Allting. Varje år är lika... Sätt hår på han. Så du, ettan spel, tvåan spel, trean spel, precis som vanligt. Får ringa in? Nej, du får bara chansen att ringa in. Ja, jag får ringa in alltså. Ja, du får ringa in. Håller du på att sitta och märker ord? Bingolotto inför premiären presenterades av Tele2 och Statoil.